fløjt en sang frem, som jeg gjør Dillits. Men det var så at teksten gjør det som skjer og trus. Så det er høyt frem, sammen. Men jeg skal øde vel, Liz Haldien, og til en gammel kåpersanger. Jeg har ikke høy, jeg har ikke vull, vi har kåper i alt mitt liv. Jeg har ikke høy, og jeg har unga vull. Jeg har vært kåper i alt mitt liv. Da livet under någon himmel. Och min hästar, min trofast i hästar. Vi drar igång och jag och vi finna omgång fri. Vi gav vi en mänga, för standa vi och garali. Vi har vi omgång och vi har vi omgång. Vi har vi vid cowboy, höjland mot lui. En med. Vi har vi omgång. Han vill veta det, det hade jag sagt. Diskutera alltså fram om vi måste då synta ett konserthus så vecka. Ankrast kanske att man inte känner för skivor. Men så är det två som händer, kanske det är lika ordla. Hvis vi dramatiserar det så då är det vart så där. Så här är Vaxholm en sankor som är Blåklocka. Och det handlar om blomster, en blåklocka och en bi. Så för att dramatisera det så så är byen och nästa blåklocka. Blåklocka lilla mun, du ett namn till mig. Blåklocka lilla mun, som en sol är du. Blåklocka lilla mun, blond så. Som en sol är du. Blåklocka lilla mun, blond så.
upplevelse det senaste året. Det blev faktiskt så vi möttes i kiosken när jag kom in och så spurgade han om jag kunde synka på stiftsverk så skulle vi här med oss någon. Men så kom det han från som skulle spela för mig, inte lika väl. Så ändrade jag väl så är så här. Det faktiskt så började jag. Jag spurgade dem alltså hur var det? Jag fann det. Jag fann det. Vi är som en sort äkta på det. Vi är det. Det är ofta att jag gör upptäckter i att sagt det är tvilbysmål, det är klarsmål, det är årsmål. Men alltså det passar som det säger, han är mega röd och säger, okej, vi tränger bara lunch. Men jag bara säga att det inte några västanvändor och är inte att du kan slå ut av. Jag har beundrat Nils Verneik och särskilt förroliga att han är i USA. Vi ska inte plappa för en kväll men på en kväll när han det är svårt spalt och så för det så var jag var där och flickvärden blev sagt vi förra timmar och han måtte narra med landet. Da han så kom, som säger så kom Nils ut. Så går han här, jag tror han lider, så säger Nils kvätt det var gäll, det går ju bra som nekvar skickar. Det var smart nog ska jag säga det. Det var äldre att göra något år. Så snackade vi smart om det alltså. Björn Afzelius som heter Så vill jag bli. Som Nils har tryckt först. Ein Luisa kaldur justur var komin og i mot sinn som frister mina känslor og pakkajer her inn. Du såst av ei kvætar bildest, du stirna vær min kinn og heuen vær så hør at han omgun lövde inn. Da stast du her og luste med rattet kvinna hånd som norskjörnan som vuste med laj i middelen land. Så mætt oss her färstjörnor i taumor rundt det fär fjärrande lamphörnor i havsens öjone. I färren bära styrna misstror kärlagan men kvartes till att liva och mode atterfann. Nu ville vera solen, vi lyser kära ved. Nu ville vera mannen, vi rätjer iver det. Nu ville vera räkne, alla in tjänstar hör. Och kunna väta häckven, här sådda attor grör. I färren bära styrna, misstror kärlagan. Men kvartes till att liva och mode atterfann. Han 13. juni 1994 var okkara Nils född. Her kava henda dagen, Foklafjörður var kavaklattur, så náttúran var varslet henda dagen da Nils var född. Han får i høydalar og tok studentspråk i 1923. Og så fer han som snakker her ut av frågat her, han var lærer. Han var i Eldvik fra 1923 til 1940. Vikarstarvet i Eldvik gjør det at han fikk god til lærerdisk. Og i 1978 kom Nils heima.
Lesartøyen arbeid Nils av Havsbrun, her han og Gunnleif sett av Mjøldal. Og her lærte han visnar av Gunnleif. Visnar var populære og kjentar i Danmark, bare de var kjentar i Førjul, og settning var i Folkå. Og det var då Nils han tok den i visser at han sommerferien og sang for førenden Nils. Bingobandet gjør Nils og Gunnleif kjentar om alt førre land. Bingobandet gav eisen fitt av penisene og få pengene til Mentnarhus. Nils, arkitekturen, har teknet Mentnarhuset og flere privathus. Og Nils, læreren, han underviser av skolen av Trønne i Havn. Han kjent for å gjøre framur godt lærertilfærd til bøttene, og så han 12 for øyne over einager kjent lærer. Takk for at du vil rykka Mentnarhus i Førjun, som årasmir, tonasmir, sangare og spiller med. Takk for det arkitektoniska du vil lagt ur hånden. Takk for at du er godt folk og vil ødne med. Bøyra i leder helsa og innkjere alt godt med være per fire og i kommande tøy. Takk for det. Det var ikke måneden at jeg skulle være med beråarene. Men jeg sier jo fritt at det måtte slippe å si han i år. Annars sier ikke vidt at jeg skulle gjort ham og jobbe. Så jeg ber jeg si fra henten som ved fyr. Og derfor fann jeg en lut i turen. Det var luturen i Estra satsvindet som var gått en øyne alt ned, og da kula høyre mot. Ja, det var så merkelig. Men det spontanet skal ut og noe akkurat, og bytte og male vinteren og det mye. Men jeg fikk slik etter konserten skal bo i. Og jeg fortalte om luten. Men da jeg sier at det at luten var så godt nå, måtte være tog at vår herre var så gøyven. Da ble sækeren så gøyen. Jeg sier at dette ikke var annet enn løgn når det skjærer euroskjær. Jeg kan ikke gjøre så lenge alvor. At lukka så løyte som jeg oppe på det, at utdattene kjallstyrkene skulle ikke holde til kvinnene. Etter at husene skulle være skrimma innan åttan, da jeg kom atter i arbeid. Lukka så løyte jeg oppe på det, jeg sa fagnaren og sesken. Men det er døylig at få var så størst i hele klapp. Og det gjør arbeid til at ta det av fram, vi tog som er fast vid. Og man får en eilig tro på tog til mot utfri. Vi takkar Daimon som framfører, Daimon som lova og Daimon som kjøper fire, som enkar fire. Jeg har sagt det før og sier det for en. Her som fritt sier, her går den enkar det for. Så er det vår som går brestan inn i motor. Så vi skal si at så vil det ikke være høstbra. Så det er sorgblødende at det var sanne at dere har vært i kjøtt storskildast. At det lagt utbyggveng for å nye. Jeg er litt søpet på den først. Oi, oi,
vitalita, viven och kul i hela. Oh, jag är här, vitalita, viven och kul i hela. London är så, vitalita, sunshine är så glädje. Oh, jag är här, vitalita, viven och kul i hela. Jator vände vitalita, vi också nå kum och fujo. Jator vände vitalita, vi också nå kum och fujo. Du är från vitalita, så du är inte stora. Jator vände vitalita, vi också nå kum och fujo. Men från minnes mått och vitalita, röjker mot himmelens stujo. Om från minnes mått och vitalita, röjker mot himmelens stujo. Skjautar igen den vitalita, är du hin och rojo. Om från minnes mått och vitalita, röjker mot himmelens stujo. Hos Nils man kännas av Stentorg. Men jag hade det var något lite annat. Senaste forskning. Först var Sverige i 6 år. Och sen vi voice-träff, en norrländsk voice-träff i Island. Och det var faktiskt här i livet att de äntligen avgörande tilltjen att sätta stål och en voice-linje av den norrländska fackskolan i Konkel. Så efter, där får jag till Konkel och var här att vi första skolan som var, voice-linjen som var, första här i Tjejfors. Sen är det flera år som har ställt senior på allt här vid här, Kajnis och Heltje och Östenberg Konkel. Allt det minst var Konkel 6 år med 20 år. Och så med han välja jubileet, han var några gamla Konkelnämningar i Färjö. Han märkte ju så att i Norge havne efter Oskar Hermansen. Och han fortalte mig att hon skriver en yrking av en stora berg i Konkel. Så jag har sendt han så skyndsna. Han skriver en yrking av svensk. Ja, visst är det rätt att det kommer en vår på samma sätt år efter år. Dagarna länges, natten blir kort. Ur sinnet vill trängas all dysterhet bort. Små blommor som tittar upp genom snön. De vet att de hittar solvärmen så skön. Hela världens små blommor så vackra och fina i mina drömmar. De alla är mina. Bam,
Värmer lockar fram ljusa tankar i människornas farmar. Hjärtarna bankar. Vi längtar, vi saknar och åren de går. Varje morgon vi vaknar, det är livets vår. La-di-di-dam, du-di-da-da, du-di-da-da, bam-da-da-di-da-di-da, du-di-da-di-da-dam-dam-dam. Tack för det. Hjärtligt lycka Nils med dig. Tack för att jag fick nöjelse med vi. Tack för att jag ska prova för att ljuga. Så det är min omsättning av det jag gör. Vi kommer också om dessa tøyene Nils kväll vi vet uppfattning när Norge hade samma. Det är klart. Det var mänskliga brott där nu. Och till när gå minne som kommer fram här så kväll som på ett. Dömes musiker och sankor allt jag vet i Norge. Jag kan gott minnas ta ju i Karl Boston. Jag kan många på första veckan han kommer på och med sport för att prova. Och jag minns också att pappa ville säga att Karl är så gott lära spela. Men vi ska så röna spela en 2 centimeter med Tico. Jag har ju problem med axlarna men jag kan gå. Ikke til en vikvei Nils Klavnersen hans hittast vid atter. Feist vi vinnerløy av Ypsons med Nils framvis meire arbeid av de etiske økene. Han lærare, han arkitektor, han yrklærer, han komponister, og så han økene samtilagsresare. Her han fer etter vinnerløynen, tar han helter til å gjøre oss det av inntil vi gjennomslæring på en ønskapnakere. Og tåre tårni hans alltid svanlige og selvsøkjande, som det håller sig som en estetikere og humanister, som litt snart alltid er ved i samfunnet søgner vi av en øvsånd. Altså Fritz står litt øyne at bære vaurug og vinesøgner fram av hallen. At Fritz mekner å få poetiske og blåmorsøgner sprettet i bolter og bræk, så Nils hekta oppvann sin stittlamat. Således at han og hon som njóta avlykning til Nisse må slå sansene opp av fotlaslyste for å oppleve listan i bygdene til røyka skapene universitetsere. Så att vi kanske inte har så störst samarbete. Så är det väl som en god stol tjockel som för allt vi har syndat på att vi visste att så fler människor läs vi får klara det. Östen text vi har syndat kring. Som han giver
Nu är så ända kommer. Vi säger fakta är för dess.